Ja, då har vi faktiskt kommit till dagens sista officiella punkt, förutom att vi har ett litet avslut. Men, och då ska vi få prata med Karin Johansson som är forskare vid Uppsala universitet som har jobbat länge med de här frågorna, både teoretiskt och praktiskt, och har drivit ett nätverk, eller driver kanske fortfarande det här nätverket. Nu ska jag bara leta upp Karin här i vår lista. Och nu har vi Karin med oss här, hoppas jag. Ja, så hoppas jag att ni hör mig också. Ja, ja visst. Välkommen. Då ska jag dela skärmen. Jag har mycket att säga, så jag sätter igång på en gång. Ja, men gör det. Och du presenterar dig själv lite närmare. Absolut. Då ska vi se här. Där, då delar jag här. Så jag blev ombedd här att prata om då, utifrån spel på museer. Och prata om reflektioner kring vad som har pratats om under dagen. Men också forskning, exempel och trender och sådär. Så det är det jag ska göra. Och jag vill alltid prata mera. Det känns som lite mission impossible att prata på liksom så kort tid om så mycket spännande som jag vill säga. Så jag säger på en gång att här är min mailadress då. Jag forskar på Uppsala universitet, jag doktorerar i människa-datorinteraktion, och man kan säga att mitt fokus ligger på värdegrundsdriven upplevelsedesign, bland annat då på museer, hur man kan skapa upplevelser som är specificerade för en viss typ av värdegrundsinnehåll och en specifik plats sådär. Men jag har också jobbat som och jobbar med design och museer, spelutveckling och sådär. Så att jag kommer plocka lite från olika. Men utgångspunkten är ju då de här spännande exemplen som vi har hört idag med Uppåkra i Minecraft, Kampen i tiden, Craft Hunter och Verklighetens hus. Som ju är olika på många sätt men också har många likheter. Så jag tänkte vi ska börja lite med... spel kan ju vara på olika sätt. Vi kan ha spel på museer, spel som är gjorda av museer, spel för museer, spel om museer. Och jag tänkte börja med att vi har två lite huvudtyper här idag, där ett är lite mer åt virtual museum-hållet, alltså där man spelar utanför själva museet digitalt. Och då har vi Sims, Verklighetens hus och Minecraft Uppåkra. Men sen kan det också finnas mer situationerade spel som Kampen i tiden och Crafts Hunter, där man är mer så här, ja, men man spelar i det faktiska museet, i museibyggnaden, och kanske också liksom använder sig av den fysikaliteten. Och jag är mer inne på spel på museet, det är det jag är mer specialiserad på. Så jag ska försöka prata om båda, men så att ni vet vart jag står i det här. Båda är ju naturligtvis bra. Men jag gör trendspaning då, lite fram, hur ser framtiden ut för spel på museer och sådär. Och då är det skönt, nu för tiden behöver man inte göra någonting själv. Så att jag använder mig av fördomsmaskinen, också kallad generativ AI. Så matade jag in här då, Futures of Games at Museums. Bang, så här ser framtiden ut, Future of Digital Games at Museums. Det är tydligen en ensam vit ung man som står bland en massa skärmar, så. Och det här blir ju liksom kanske inte riktigt den verklighet som vi vill ha. Utan vad kan vi då skapa för en sorts framtid som kanske går bortanför det här och är mer djupare grundad, inte bara internets förförståelse av vad de tror att ett spel på museum ska vara, utan hur vill vi faktiskt ha det? Och det har jag gjort ganska länge. Bilden som ni ser på sidan här, den är längst till vänster, det är... faktiskt när jag var med och höll workshop i Jönköping när Kampen i tiden var med och utvecklades. Så då var jag och min kollega Annika Wern där och hade olika typer av workshops. Och så vi jobbar massa olika, här är bilder från lite olika workshop-projekt och så vidare, där vi faktiskt är väldigt aktiva i själva designarbetet och liksom i processerna. Och inte bara forskar om utan forskar med och medskapar också i det. Och här är ett citat från en studie som jag och min kollega Paulina, som har presenterat förut på Immersiva mediekonferensen också. Vi var i Serbien och gjorde studier, och här är då från hennes doktorsavhandling som handlade om innovationsprocesser på museum. The museum representatives considered the proposed form of interaction shallow and meaningless. Having people in a museum looking for something red would turn the place into a playground for the sake of playing. This contrasts with how the game designers considered playfulness meaningful in itself. Så det här är en utmaning när man jobbar med spel på museer. Så är det liksom, spelutveckling är en sak, och vi hörde också Alexis och sådär var inne och pratade om det också, att spelutveckling är ju väldigt annorlunda processen, hur museiprocessen ser ut. Och här finns det ganska mycket spännande forskning med hur kan man ta sig an det här.
Där vi då har museum som bygger ofta värdegrundsdrivet, autenticitet, starka narrativ. Vi har hört det återkomma här under dagen, innehållsfokuset. Och sen har vi spelutvecklare, där det finns massa kanske kompetens kring digitala verktyg och user experience, som det heter, icke-linjärt berättande och interaktivitet. Och för att då designa spel så blir det väldigt mycket fokus på så boundary spanning. Hur knyter man ihop det här för att det ska bli en bra upplevelse? Det är där mycket i vår forskning som vi tittar också. Hur kan de här bryggorna se ut så att det blir en meningsfull spelupplevelse som passar museet? Men vad är då spel? För att allt som har presenterats idag har ju handlat ganska mycket om digitala spel på olika sätt. Så att man kan ju lätt tänka att det är så här, men det finns fysiska medier och liksom så. Sen finns det då digitala medier som ofta kan vara spel. Men spel i sig själv, då är det mer skillnaden mellan passiva medier och interaktiva medier. Och som Lina sa här precis, när de har speldag på museet, ja, men då är det både brädspel och VR-spel och allt möjligt. Och det är en jättestor skillnad när man skapar för ett interaktivt media eller med interaktivt media som till exempel spel, och när man skapar med passivt media som kan vara text eller video eller bild eller vad det nu är. För här plötsligt blir det medskapande och en interaktivitet som man måste tänka på, som man måste jobba med. Liksom. Och det är det som jag tycker man ser så spännande i de olika exemplen idag, hur man har tagit sig an den här interaktiviteten och liksom alla möjligheter som finns, som man kan göra med det. Sen är spel också en kulturform. Här är bild från Världskulturmuseernas utställning om spel där jag bland annat var med i referensgruppen på ett hörn. Så att när man säger att man gör spel, då kan ju det också göra något med besökarna. Alltså, oh, Minecraft, det är liksom våran, yay Minecraft då, som barnen, uppåkra barnen här sa. Så det är också viktigt att tänka på att kallar man det spel eller inte kommer också påverka både folk som kanske säger men jag gillar inte egentligen att spela spel, eller tvärtom då, jag älskar att spela spel. Så att det är också intressant att man kan använda spelelement eller gamification då, men man kan också jobba med spel direkt, och då är det ju snarare spel som kulturform. Så vad håller jag på med, eller vi på med då? Forskning och projekt. Och jag kommer blanda lite här. En del saker är mer direkt forskningsrelaterade, andra är projekt som kanske är mer spin-off och så vidare från olika. Men vi jobbar då med research through design, vilket innebär att vi designar och forskar samtidigt. Och vi håller på med design explorations, där vi då utforskar så här, vilka möjligheter finns. Hur skulle det här kunna se ut i en annan framtid? Hur skulle det här kunna se ut med teknologier som kanske inte finns idag och så vidare? Också processstöd faktiskt. Den här bilden där jag står med hörlurarna är från där jag hjälpte till på Västernorrlands museum faktiskt med att utvärdera en upplevelse med smart kulturarvsturism, en sån berättelseupplevelse. Och sen håller vi också på med något som heter innovationslabb, berätta lite om. Så. Första exemplet då, The Quest. Det här är nu del av en permanent utställning på Tekniska museet. Men det började som då ett forskningsprojekt där vi då prototypade. I den här processen ska vi säga också hände covid, vilket ju påverkade en hel del, för att vi hade ganska mycket taktila fysiska element med som vi då fick plocka bort under processen. Så, men nu finns det idéer att plocka tillbaka dem in i lite andra projekt, de idéerna därifrån. Men det här är alltså ett inspirerat, ungefär som vi hörde tidigare också, att det är bra att ha något att referera till. Vad kan man knyta an det till för spelupplevelser på spåret och vad det nu kan vara som folk känner igen. Och den här är då, bygger på escape rooms. Fast escape rooms kan vara problematiskt på ett museum. För att man vill inte att saker ska gå på tid. Och det har varit flera gånger här idag. Att så här, men kanske låta det få ta sin tid. Ta det lugnt och utforska i lugn och ro. Och vi vill kanske inte heller stänga in folk. Utan det här är en upplevelse som bygger på ungefär som Kampen i tiden. Att man kan komma in och liksom flöda igenom många grupper samtidigt. Även Craft Center har ju det. Vilket passar väldigt, väldigt bra på museer. Och ni ser i mitten här finns det en stor kista, träkista. Och här går det då ut på att man ska lösa olika uppdrag runt om utställningen. Och lyckas man lösa alla uppdrag, då öppnar sig den här kistan. Då får man se vad som finns där inne. Och det tänker jag inte säga. Och alla uppdrag bygger på faktiska museiföremål, men också kunskap om dem. Så till exempel här ser vi ett exempel på ett uppdrag som är kopplat till en telefonväxelsystem, gammalt då. Och då måste man förstå hur det funkar, och det blir det som ger koden för att lösa uppdraget. Man måste faktiskt försöka sätta sig in i, så, oj, hur gjorde man förr när man skulle då, det var temat var kommunikationshistoria.
Så det är ett sådant exempel på ett forskningsprojekt där vi då jobbade väldigt nära Tekniska museet. Sen håller vi på med ett projekt med förmedling av 3D-data. Nu är det ju så att kulturarv här till innan 2030 så ska ju fast kulturarv digitaliseras, 3D-skannas. Och det skapar ju då en massa material som är jätteviktigt ur arkivsynpunkt och så vidare. Men det blir ju också en möjlighet till förmedling. Men då är frågan, hur förmedlar vi det här på museet på ett meningsfullt sätt? Det kanske inte är... Man kan inte bara hänga upp ett VR-headset rakt av och tänka att det här blir meningsfullt och roligt. Så att här jobbar vi då med Sankta Birgitta klostermuseum i Vadstena och Östergötlands läns museum och tittar på så här, men vad kan bli meningsfullt intressant, och då jobbar vi med interaktivitet i det. Det här är work in progress, så att jag ska inte säga mer än så. Men ett superspännande projekt, och det ni ser på kanten här är själva då den visualiseringen som har gjorts och audialiseringen. Och den gjorde sitt annat forskningsprojekt, så att här finns det då en brygga från ett forskningsprojekt då, där en professor i konsthistoria som heter Eva Sandberg var med och drev. Och sen så har då vi i Människa och datorinteraktion tagit liksom den forskningen vidare till att titta på hur förmedlar vi den på ett museum. Här och sen har vi ett annat projekt som heter Slottslabbet. Här jobbar vi väldigt tätt ihop på Uppsala slott där det ska skapas ett nytt historiskt centrum. Här är man supervälkommen om man vill göra studiebesök eller vill att vi ska komma ut och prata om det här. Det tycker jag är superspännande. Men då jobbar vi alltså med att det skapas då ett helt nytt, det är liksom en tom våningsplan som ska fyllas med saker. Och där tittar vi på att jobba väldigt nära med att vi faktiskt kan ställa ut forskningsresultat, att vi som forskare kan vara med och skapa i utställningarna och så vidare. Vi har en massa masterstudenter inne. Det är liksom en väldigt så spännande brygga. Och här i mitten ser vi när vi var på Munkmuseet som vi har jobbat med i tidigare forskningsprojekt och tittar på deras utställningar och hur de har tänkt på interaktivitet och lekfullhet. Och sen så ser ni här en tron, och det är drottning Kristinas silvertron. Och den är då teknikförstärkt. Det ska vara en stor baldakin över med lampor på grejer. Men när man sätter sig i tronen då får man höra ett citat av drottning Kristina. Och hon skrev över 1500 små citat, så alla får ett personligt liten sån lyckokaka av drottning Kristina att höra hennes röst då. Så den, och då är ju, här finns det inga skärmar, ingenting, utan här är all teknik liksom dold. Så det är någonting som vi håller på att titta. Och en viktig sak som vi fokuserar på i vår forskning är liksom gamification, pratar man mycket om, men det är också ganska problematiskt, eller kan vara problematiskt, med att det kan vara fokus på yttre motivation. Det blir lätt att man ska tävla och vinna, och då blir det belöningsdrivet. Man springer och letar efter de där grejerna som man gör att man klarar spelet, snarare än att kanske engagera sig i själva kontexten eller historien eller kulturarvet man vill berätta. Och sen har vi det som kallas dark sides of gamification, som inkluderar såna här liksom väldigt triggande poängsystem som kan vara beroendeframkallande och så vidare. Så vi tittar mycket på playification, och en intressant sak man kan se är att väldigt mycket av det vi har hört idag har ju också legat väldigt nära de tankarna kring inre motivation, där vi har pratat om lekfullhet och uppåkra-modellen här med nyfikenheten, och vi tittar på så här meningsfullt engagemang och vad finns det för forskning kring det. Så liksom, vad är det för typ av, när man säger spel är det så himla brett, liksom, vad är det för sorts spel vi tänker oss på ett museum? Och lite exempel då, playification. Här är en bild från rollspelsprojekt tillsammans med Liveverkstaden på Tekniska museet. De åker till rymden. Vi har Quest Room och även den här tronen. Allt det är ju exempel på vad det här skulle kunna vara, där man verkligen försöker komma bort från liksom den här lite mer rena gamification eller den hårda gamification, och titta på vilka delar av gamification är det egentligen som vi tror kan driva ett djupare engagemang. Kanske få den att vilja utforska mer och ta reda på mer och stanna längre. Lite som det berättades här med Craft Hunter, att man säger, ja, men vi ser att många stannar längre i utställningen för att man vill fortsätta utforska och fortsätta hitta mera. Sen är det ju inte bara vi som bedriver liksom några exempel på våra forskningsprojekt. Men sen händer det ju också mycket i andras forskning. Och då är det, här har vi då Paulins avhandling som exempel. Men det finns massa böcker skrivet. Det finns jättemycket forskningsartiklar. Här är bara några exempel. Sånt här som jag sitter och läser hela dagarna. Men till exempel den översta här handlar då att jämföra olika typer av AR-upplevelser på museer. Liksom vilka funkar och vilka funkar inte. Hur gamification upplevs av skolbesök på museum till exempel. Hur skapar man meningsfullhet på museum?
Design for immediate play tycker jag är superspännande. Det handlar om det här insteget. Hur får man folk att börja lite som Aesthetic Obstacles var inne på här i kampen i tiden. Så här, hur hittar de paddan? Hur kommer man in? Hur uppmuntrar man folk att börja en upplevelse? Hur får man folk att sätta igång? Eller Lina berättar, men det var några besökare där, men jag fick visa dem liksom, hur ska man börja? För att det här är immediate play, att så här, hur ser man till att folk kommer direkt in i spelupplevelsen? Eller hur hittar man spridning på det? Kan det också handla om till exempel de med Sims-grejen. Sen är det en annan som är så här, hur uppfattar besökare det här, olika åldersgrupper av besökare, när det finns teknikförstärkning, är de positiva eller negativa, ser de på det. Och sen finns det en massa studier som är väldigt, väldigt fokuserade på detaljer, typ ska det vara single touch whiteboard eller multi-touch tabletop när man jobbar med samarbetsövningar under skolbesök på museer. Så det finns jättemycket liksom, och här kan man ju dyka hur djupt som helst och ta del av det, och där vi som forskare vill ju jättegärna dela med oss, så att supergärna bara, vill man prata mera så vill vi alltid prata, vi vill gärna jobba särskilt vår grupp väldigt nära. Sen tittar vi på trendrapporter. En jätteintressant trendrapport är Future Today Institute, som är en av de största. Och de har ju då med just immersiva museiupplevelser. Och här blir ju den här konferensen Immersiva medier då är ju spot on trendig här. Och där tittar de då på så här, men vad är det man ser trendar framåt? Och då tar de upp till exempel VR, AR och sen det som kallas 4D. Alltså när man går bortanför bara ljud och bild till exempel, utan också jobbar med lukt och smak och kroppslig förkroppsligande och sådana frågor. Men också då som man ser längst ner här i texten, playful and interactive som centralt. Och då kommer ju verkligen det här spelgrejen in som en del här, med den här lekfulla interaktiviteten. Men vad vill då en museibesökare ha? Om man tittar på det lite kort här, så är det liksom, och det här är från en annan forskningsbok, med autenticiteten är faktiskt nummer ett. Alltså det är jätteviktigt, och det ska man liksom inte tappa bort på vägen, och det tycker man har sett i det här också så här, i allt det som har presenterats idag. Så här, vad är det vi faktiskt vill berätta? Vad är vårt narrativ? Vilken kunskapsbas står vi på? Hur förmedlar vi vad som är på riktigt och vad som är påhittat för storyn? Så att man inte går vilse i det. Så det är liksom. Sen att det ska vara en social upplevelse, det är super, ser vi, är superviktigt. Det finns studier som visar att det är liksom viktigare vem man går på museum med än vilket museum man går på. Så där handlar det ofta om att man designar för hela grupper och inte för en person eller en persona som man skulle ha pratat om i såna här spelutvecklingssammanhang innan kanske. Interaktivitet är något som museibesökare ofta uppskattar väldigt mycket och gärna vill ha. Och sen unika upplevelser. Kanske något som händer tillfälligt, något som är ett tillfälligt event, eller också att jag får skapa min personliga, så här, min kamp i tiden för mig. Så det blir en unik upplevelse som varje besökare på något sätt hittar sin egen väg igenom. Så. Och utifrån det här är min egen forskning, andras forskning, men också vad vi har liksom sett i trendrapporter och sådär, så sex stycken huvud, finns naturligtvis fler, men sex stycken trender som man kan se tydligt när det gäller spel på museer. Sociala spel är ett stort. Vi börjar se allt mer osynlig teknik, det vill säga att man kanske jobbar med sensorer, man jobbar med så här dolda aktiveringar och sådär, där liksom det inte är en stor skärm och liksom spelet är ett huvudfokus, utan snarare att man triggar olika upplevelser på olika sätt utifrån det man gör. Liksom. Vi ser det fysiska jättemycket, så här rörelser runt i rummet och också då 4D. Den här bilden har jag själv tagit när jag har varit och testat Crafts Hunter, jag tycker det är fantastiskt spännande. Sen att gå utanför museet. En annan sån, alltså vad händer före besöket, efter besöket, eller till och med man kanske är jättelångt ifrån. Så här, jag bor i Skåne, hur kan jag uppleva Härnösand? Jo, då finns det alternativ med till exempel den här Sims. Så att det ser vi också starkt. Och de här två blir lite olika då, beroende på om det är spel utanför eller spel på museet. Sen ser vi jättemycket förändlighet och medskapande som är superstarkt. Kan man vara med och skapa själv, co-creative content, så, men också att det kanske ändrar sig, det finns något nytt att upptäcka varje gång man kommer dit, det finns en omspelbarhet, spelet har förändrat sig, sådana saker. Och sen ser vi då mycket så här gamification
element på olika sätt och varianter på det där det då både forskas jättemycket på det men också görs mycket på många museer som är superspännande. Och då har vi kampen i tiden bild här. Så om man ska sammanfatta det här då så skulle jag säga att vi är ju supertrendiga här. Det här är en bild också från Tekniska museet där vi jobbar med futuring. Så att det man hör idag här i immersiva media, jag tror att Sverige är ett stort museum i Sverige men också här, att det händer så väldigt mycket intressanta saker som också det jag kan säga även internationellt, så de här upplevelserna vi har hört om idag är ju väldigt unika och spännande liksom. Och just den här interaktiva och släppa in folk, våga låta folk ha prylar i handen och göra saker faktiskt, utställningar och sånt där. Det är väldigt modigt och häftigt att det händer så mycket och att det händer så mycket här liksom i museet i Sverige. Så det tycker jag är kul. Så några korta sista då, man ska utveckla spel på museum, det är alla processer är olika, men några saker som man ser då i forskningen här som handlar om så här, som vi också har sett exempel på idag tycker jag som är supertydliga, det är att vara med och äga processen, att jobba i nära samverkan. Det går inte bara att beställa någonting och sen hoppas på att få tillbaka något som blir bra, utan man måste vara liksom aktiv i så här, både forskningsinnehållet liksom, och vad har vi för artefakter och kunskaper från museet, men också åt andra hållet då, så man liksom får lära känna varann så att säga. Öka beställarkompetensen och interna kunskapen är supercentralt. Det är jättelätt att fastna i fällor där man inte kunde tillräckligt helt enkelt, eller fastna i det. Utgå från museets styrkor. Museer är skitbra på jättemånga saker, så att man inte schabblar bort det för det är en massa konstiga designtermer som flyger omkring så. Men samtidigt måste man tänka att designa för interaktivitet är en annan process. Man kanske måste gå utanför sin comfort zone och samtidigt försöka inte gå på enkelt säljsnack eller saker blir väldigt dyra för man hade svårt att uppfatta vad saker är värda och så vidare. Utan fokusera på berättelsen, storytellingen, autenticiteten och sätt upplevelsen i fokus och inte tekniken, som jag har hört tidigare redan också. Det var väldigt kort. Jag vill alltid prata mera. Så det är bara att höra av sig. Och sen finns det då massa källor som jag också kan dela med mig. Så jag visar dem här på slutet med några exempel på intressanta forskningsresurser. Det var det. Ja, men fantastiskt Karin. Det var ju så otroligt mycket matnyttigt där. Och det är alltid roligt att se att en sån här presentation från forskningsvärlden också. Om man får vara lite fördomsfull och man van att se posters och liknande med 3 miljoner tecken ungefär. Nej, men superbra. Verkligen. Vi hade en fråga från chatten apropå den sista bilden du visade där med källorna. Jag ska se om jag hittar igen rätt fönster här bara. Så... Kan du rekommendera någon läsning för den som vill lära sig mer om hur museer och spelutvecklare kan samarbeta bra? Tänk dig på bilden som du hade om vad som är fokus för museer versus utvecklare. Om du bara har en som du skulle vilja lyfta. Alltså jag tycker att den här Museums and the Challenge of Change är jättebra av Black från 2021. För den går igenom, det är inte bara spel, men den går igenom så här, hur kan museer förnya sig men behålla sina värden. Och den tror jag är superbra. Sen Paulinas avhandling, om man vill läsa ganska tjock grej, så kan man ju sätta på den också. Super. Jag sticker emellan med en liten fråga som jag hade där. Själv, och det, jag tänkte, alla projekt vi har hört höra från idag, inklusive era projekt, är ju väldigt ambitiösa. Så det kanske kan vara lite mäktigt för ett museum som aldrig har jobbat med de här frågorna tidigare att ta till sig. Kan man komma igång med något sånt här i en befintlig utställning och liksom testa på innan man gör ett stort projekt av det? Har du något tips för det? Ja, vi jobbar faktiskt jättemycket med så rapid prototyping som det heter, Wizard of Oz. Det finns massa snygga ord för det här. Men alltså egentligen finns det jättemycket man kan göra där man kan göra i liten skala. Börja med någonting, kanske göra saker på ett lov eller en endagsgrej för att se hur det funkar. Alltså jobba inkrementellt som det. Alltså man kanske gör någon väldigt enkel installation först och sen så kan man jobba vidare. Man kan också tänka att man kan, ungefär som med Sims-exemplet, att man bygger på så här, vad finns det redan som vi skulle kunna utnyttja eller lägga en twist på? Finns det liksom befintliga lösningar som man kan bygga vidare på? Så det finns väldigt många sätt. Nu tog jag inte upp så mycket sånt här, men det finns väldigt intressanta exempel där man har jobbat med otroligt enkla och små medel och fått ett otrolig utväxling på det. Så det kan jag prata om separat. Vi hade en fråga här i chatten om att få tillgång till dina kontaktuppgifter och presentationen. Och vi har ju den, så om det är okej med dig så ska vi se till att dela den
Jag vet inte, ja, jag kan skicka en ny version, för jag ändrade medan jag lyssnade under dagen. Här, så skulle... Men då skulle vi kunna skicka ut den till alla deltagare via mail. Så. Och sen så var det en fråga till som kom upp här. Ja, koncist och intressant. Vilken aspekt av spel på museer tycker du är mest intressant? Det är från Alexis. Jag tänker det är lite samma sak faktiskt som Alexis och Per lyfter, att jag tycker det är så intressant med det här mötet mellan museer och spelutveckling. Alltså det är som två olika världar där det finns så mycket intressant i båda, men det är också en väldigt, alltså kräver väldigt mycket i det mötet för att det ska bli spännande, och när det blir det så blir det så här magiskt bra, kan jag tycka. Och det tycker jag är kul. Det finns en kommentar här också i chatten kring pengar. Och man skulle kunna prata både kostnader i pengar men också i resurser. Är det en förutsättning för att utveckla häftiga spel och jobba med sådana här utvecklingsprojekt? Måste man ha mycket resurser för att kunna göra det? Nej, men lite som jag sa nyss förut, att det går faktiskt att göra ganska mycket med väldigt små medel, och det tycker jag i sig vore jätte... Jag vet att vi hade några exempel här på någon immersiva medier för några, när någon hade liksom sprayat QR-koder på stenar på, jag tror det var Akvarellmuseet, och lagt ut. Alltså, så här, det finns spännande saker man kan göra med väldigt små... Alltså, man kan också jobba fysiskt, bara gömma små föremål runt om på museet som man ska leta efter. Alltså, ett spel behöver inte vara digitalt och jättedyrt, utan jag är nästan mer förtjust personligen i de här små enkla grejerna som kanske inte ens är teknikförstärkta, så får jag väl inte säga, för jag forskar med teknik. Men det är ju mycket som man kan göra. Men det är ju, det är klart, lite kräver det ju så om det ska till. Jag tänkte säga, spel är ju bra, men finns det situationer och tillämpningar där spel kan vara mindre bra? Ja, absolut. En jätteintressant då i den här studien som vi gjorde med Museum of Yugoslavia, de ställde alltså ut Titos grav. Och där blev det liksom väldigt lurigt i det här liksom interaktiva lekfulla som de skulle möta liksom vad som är ett mausoleum. Och det var en väldigt lurig... Så jag tror att lite, jag tror man kan göra en väldigt tunga teman, men då får man nog låta spelifieringen stå tillbaka för storytelling. Alltså det som kallas walking simulators och sånt här, där man kanske inte nödvändigtvis springer runt och letar pluttar liksom, för det... Så jag tror att sådana saker, och sen också det här, tänka på att det inte får lägga sig över. Lägger man ett stort lager med så här poäng i system, då kanske man... Det vi har sett till exempel i våra studier är att folk slutar läsa texterna, för de letar bara efter nyckelorden som krävs för att klara gåtan. Och då har man ju liksom misslyckats på ett sätt, om det så det funkar. Så då får man ju hitta saksätt att jobba runt det. Toppen. Tusen tack! Det var alltså enormt matnyttigt. Vi stod här under din presentation och sa bara det här måste vi titta mer på. Så att vi får låta det liksom sjunka in, och precis som dagens alla andra presentationer, det är mycket att ta in och ta med sig. Det jag känner efter dagen bara så här, det är att det är väldigt mycket om se, höra, känna, berättelser. Att man gör det tillsammans, det är spännande, det är upplevelser som vi använder för verksamheterna för att bygga på besöket eller nå ut till besökarna. Men dagen kommer till ett slut. Med det sagt så tackar vi för idag. Träffas imorgon igen 10:50. Ha en trevlig tisdagkväll. Hej då.